Det här är alltså Rickard, skalargeneral. Han... Om du är lite tyst nu ett ögonblick kanske kommer det här bli bra. Ser du att... Då vill du alltså att jag tappar in dem längst ner. Henry försöker hjälpa till här. Visst går det bra? Ja. Är chefen nöjd med mitt arbete? Vad tycker du om ditt skalarbygger har hållit på med nu? Jag tänkte visa Bertil den där som kom på backen här. Oj, ser du? Men här är skruven. Muttern har ju till en kull. Ja, men alltså gå skit för den. Skit bara in med min. Vad är det som är problem henne? Problemet är att den som har byggt den har satt en vanlig... Du lägger inte ut sånt här grepp. Sluta nu. Jo, Rickard. Nej, du gör fan. Joarkiot. Nu ska vi se. Där har vi vilka märken? De här. Italienska. Någonting. Nu är han där igen, det hörs vet du direkt. Tänk om de såg den här flinande TB-bon. Spontaneous self-combustion. Den där ska vi. Det är tydligen jobbigt. Om du bara håller protesen så blir det bra det här. Det går verkligen inte att svänga. Helvete vad tungt den går.